PVR Racing Team har gått igenom en hel del prövningar, men det vi gjorde tillsammans med vår partner Combitech inför det här året går inte att jämföra med någonting annat. Bara ett par månader innan säsongspremiären hade vi landat ett nytt fyraårsavtal tillsammans med Seat, vilket innebar att vi skulle designa, konstruera, producera och montera nya karosser på våra tre tävlingsbilar på mindre än 2 månader. Ja, jag var ju med relativt tidigt i det här projektet och såg de något aggressiva tidplanerna. Klev mig lite grann i huvudet. Hur ska vi få ihop det här? Det har väl varit det roliga också, antar jag. Att vi behövde rodda ihop det här och få det att funka under så kort tid. Vi hade haft 6 månader på oss, då hade det varit tajt. Nu hade vi knappt 2. Så utan kompetensen och kapaciteten hos våra samarbetspartners hade det aldrig varit genomförbart att ha 3 bilar färdiga till premiären.